Okej, hej och välkomna. Idag, Jonte, vart befinner vi oss? Nej, men vi har... Det är en riktig jädsatsning nu här på en större sjö. Vi har ganska långa vassbäddar. Det gillar vi. Ett brett sortiment beten vi ska testa idag. Mm. Hårdbeten, mjukbeten, gummibeten. Vi kör alla typer av beten. Vi var ju här för ett par dagar sedan. Eller ett tag sedan. Levererar inte alls, men idag tror vi att det händer. Eller vi tror inte, vi ska inte jinxa någon, så har vi sagt. Så vi tror att det kommer gå så jävla dåligt idag. Vi kommer få ett skit. Men får vi någon blir vi glad. Ja, vi syns på fältet. Jag ser vart hon står. Va? Den här lät som att prata finska. Vad är det där minnespunnen än minnespunnen? Jag kan ju rappala. Kan du finska? Så moi, terve mette kuulu. Terve mette kuulu, eller? Olen hyvä. Minun rakastan sinua. Du är allmän bild då? Jag kan lite om att. Ja, det var ålfiske. Men vitt, han kom i en stor trän. Oj, jaha. Har du pike nu? Ja, titta. Det var det också. Nej, det var lite framme. Kom hela då. Sist det var trön fick en krok i magen. Det är fortfarande ett ärr. Wow. Det var ju med Jon, nej, med Isak och fiska. Ja. Så snäppte kroken när de höll sön. Fick han rakt i magen. Fast han fastnade i magen bara. Jag har en pike, en slapp. Han är inte tog han hårt eller? Han tog hårt, han sitter inte så jävla hårt. Men han är ju fin. Han är ju fin, säger jag inte. Vi har en till stor tång i den gröna foten. Kolla. Ja, den är dålig. Wow, snyggt. Störst idag. Joel boy. Nej. Han är runt 80 idag. Vi går dit. Wow. En sön man gör. Okej. Håll den borta från mig. Nu har vi påbörjat en ny drifting. Och jag känner att nu är lite längre ute här det händer. Och för att det ska hända ordentligt. On with the glasses. Och så lägger man sönen, skulle säga. Lite snett och glasses. Så jag byter drag. Schwattronker. Farställen. Om ni har hört Mårtens visa ord, man måste ju känna sig cool för att få fisk. Och i princip det Joel gör, känns det ut. Jag känner mig så förbannat cool. Ja. Urmage, snabba briller. Allt är bättre än mig. Ja, men jag måste ju pröva något nytt. Allt har ju bara gått dåligt nu. Vi lär ju märka vem som får mest fisk idag. Ja, vi ser på hur tjänar jag. Någon kommer ändras. Ja, jag har fyra. Jag har fått tre. Nytta. Super nolla. Zero. Nej, men, du fiskar med two hunters för helvete. Vad tror du, Vita? Ja. Han blir spottad i ansiktet och så får jag... Vad fint. Han är stor. Filmar du? Ja, jag film. Jävlar bra ni kan få lös. Ja, men här är min nionde jädra för dagen. Jag leder. Nej. Va? Han ljug. Jag har ju min fjärde för dagen. Nej, tredje. Nej. Var inte tredje. This is my fourth pike. Oh, jävlar. Han börjar ta i kapp mig nu, Johan. Ja, vi releasar den. Han är ändå lite större. Virtas första jädda. Joel. Va? Jag är beredd nu. Och du film ju. Ja. Fick du på allt på film? Nej. Det startade. Mm-hmm. När han sa att någon sånt fisk. Virtas first pike, hena. Ja. Han, nu kommer han ju så. Han känns ändå okej, okay, faktiskt. Tänk om en storsatt är jädd. Kommer man, jag har beredd med hov idag. Tack hoven. Ja, jag måste inte ha det där. En fin mindre. Fick så bra. Kanske vi har ordning av fall. Vad är det då? Har du det? I got the pike, man. Dubbel drill. Dubbel. Wow. Vi drar en trippel. Vad fan håller han på med? Nej, här är dödsrullan här. Här är dödsrullan. Usch, jag fick klara av.
inte ge dödsrullen på en. Kolla Virta. Jävlar. Du är en ready car du. Vars är tailout? Skojar du? Vi har efter tail. Ja. Bara Virta. Vi måste pröva den här delen då. En av min jädda dubbeldrillning. Pajala fick en och jag tog hajn. Jag släpper tillbaka. Vi sitter ut på sjön och då blir det dags för fika. Virta, what did you brought to the boat today? Today? Cannibals. Cannibals. Six pack. Like this. Three balls as last week. Good stuff. Ja, de var jävligt bra. Det blir en repris på dem. Ja, så att det blir fint det här. Det är det vi har. Och så har vi ett Pringles-rör. Och så har vi sån här som de här influencers kör på Instagram. De här smink-tjejerna här som sitter på och blir stora. Den här är fika de kör. Azora Exidiens Porvo. Så heter det. Åh, herre. Det, det jag känner ju nu att det är ju sugigt alltså. Jag känner ju suget. Mm. Och han är ganska säker nu fan. Så jag tror jag ska sno på oss nu. Bakade i morse, tror jag. Bakade i morse. Nej, men Joel! Va? Lägg tillbaka några åt mig i alla fall. Oj, oj, oj. Jaha. Det var bara en val. Behöver jag mer mat? Nej, lägg undan bullarna. Åh, hädde. Hädde vad gott. Du, han är ju lilläkaren, ja. Okay, det vi ser på Virtel, han lider av cellbrister. Normalt sett, jag inte ligger denna normalt på kromosomnivån. Virtel har 11-12 för lite kromosomer. Han kändes... Ja, det är där. Är det störst? Jag vet inte. Ser du oss, Joel? Jag vet inte, jag vet inte. Jag tror inte. Säg något då! Det storsatte jävla... Nej. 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 Det stod vann. Ja, men typ som den... Wow! Åh, han drar ju slirspärr och grejer. Ja, vi fortsätter kasta. Jag får Joel ha för det. Jag är så rädd för kråkarna. Störst idag. Det kan jag nog garantera. Ja. Ska vi tvärmäta? Det blir så slemmigt. Ja, men 90 är det nog. Ja, akta då. Och så akta hovet. Han snodde 80. Ja, 80. Vi säger en 80 spike. Ja. Ur releaserna. Sjätte jävla för mig då. 80 centimeter. Tar på en... Var det en chad tease? Ja. 22 centimeter. 22 centimeter. Vi har hittat jäddor. Åh! Oh! Vad? Nej, jag tappar! Händer? Vars är det? Åh, till! Nej, jag tappar han nu! Va? Åh! Oh! Jag kollar på din och så glömmer jag bort att fisk. Åh, till! Tre jäddor på ett kast. Är det sant? Vars är det? Tången. Stressa mig ett vitt och då vet jag dåligt hjärta. Ja, det är perfekt. Oj, stor! Tror jag. Han såg större ut. Jag hörde han. Vilma, jag gjorde. Det var gjorde. Oj, vilket hugg. Han bara hoppade efter draget. Jävlar, upp på ytan och mate. Nu kommer jag runt om in här. Gör det. Dubbelhugg. Kan vi få en tripletto här? Han var inte jättestor. Nej. Min sjätte, Joel. Nu får du ligga i. Ja, Virtela har fått verkligen ligga i. Ja, två, ja. Ja, nu har han två jäder för idag. Men här, vad hände? Försök hålla honom på ytan. Åh! Oh! Alltså, var ska vi hamna nu? Kolla, oj! Liten skit, men. Kolla! Ett tors hår. Oj. Okej. Nu sitter vi henne. Och då blir det dags för käk. Okej då, låt mig representera. Vi har tre maträtter att representeras. Första maträtten. Lamb stew! Oh, helvete. Här hittar vi lamm, broccoli i en krämig crème fraîche. Med lite kryddor och örter. Ja. Som är nermixad till en
till en soppa. Ja. Och sen upptorka till en torr mat. Nästa objekt. Okej. Okay. Torskkrämig currysås. Oh, fy fan, han är god. Här har vi råfärsk potatis med curry och en massa god färsk torsk. Mm. Va? Hej, det är min. Ja, vad fan. Oxegryte. Oh. Meat. Broccoli. Han skickar vi åt vitt och för han är special. Här är vi champinjoner från i höstas. Broccoli. Ris. Och en sån här riktig jäkla norrländsk jäkla sås till hem. Den gillar vi. Okej, vänta då. Det är vad jag gör. Jag kan jag på med see-through glasses. Tänk på mina... nej, så här har jag ett. Det är dessa. Ett, ja. Två, tre. Ja. Vad vill du ha då? Trean. Längst dit. Längst på. Aj! Fuck lärmstol! Aj! Fuck, it's a hole in the bag. No, fuck. Var det hole in the bag? Yes. Ja. Nu är det åsta. Look, hole in the bag. Nej, är det hole in the bag? Ja, det är hole in the bag. Nej, vi är så in. Kan du se? Nej. Jo. Likadant. Man ser inte nå alls. Jag såg och ser allt. Jag såg allt. Jag måste låta runt här lite grann. Ja. Ta någon du. Om inte vet vilken är. Ta en av dem här. Ta här. Fick du då? Oxegryte! Nej! Du torska! Jajamän! Åh, Vitto först här. Vad låg med din nu då? Just, för fan, jag har ju kaffe med smarto. Och hur fan säger du nå? Det är du som har med det, hur fan ska vi veta det? Nu har vi fiskat ett tag, det har gått för jävla bra. Och nu är det mat. Sen blir det trolling och ut på djupet. Byta plan, det blir bra. Vi syns, ha det, hej. Backwards cast. Wow! Wow, vilken virvel var han stod. Jo, han var ganska fin. Åh, helvete! Nu! Nej! Satan, vad action! Det där var inte stor. Nej, hörde du. Nej! Men fan, vad fisk du har. Nu! Nej. Nu tog jag en pike. Ja, fin. Ja. Inte så liten. Sen. Störst jäda för idag. Han vägde typ, han vägde 3. Ja, över 3. Så, men inte längst, ungefär 80. Så, vi släpper tillbaka. Men det är fortfarande bra jädfiske, vad fan händer? Nu sitter vi här och då blir det dags för, ni vet ju att det är ingen fisk utan cream bowl. Säger de cream bowl? Det är det bästa. Allt med prinsesstårta som jag sa sist. Toska kaka, prinsesstårta, daimstrut, mandelkubb, chilipeppar, app. Bort, det är det här som gäller. Hej, hej. Titta den där jag sa först. Ta en djup. Cream fly. Kolla in, här är allt jag. Trycka. Pojka satana, kolla kaffo. Kolla kaffe. Vänta, vad bort. Vi är på ett, vi har ju ekoloden med oss. Vi har hittat ett djupsatanahål på 8 meter. Vi står nu, Tina. Och jag har inte bara smack. Kommer då. Tina, nada. Oh! Wow, Virta, du får ställen. Nej. Åh!
Bra! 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 Han är en storsatta jävel. Hyfsat. Det är största jag sett. Tyst! Tyst! Alltså vad i helvete händer, Johan? Jag är gluten, vet du? Ska vi se. Oh! Den dålig den där. Han är mot fem, han. Ja, upp mot 5 kilo jädda här. Kul. Nu ska vi se hur långt. Ska vi se då? Ja, 91-92 kanske. 92, ja. 92. Snyggt. 92 centimeter pike and Jonte takes him the big pike winning. Vänta, tyst. Skål. Ska vi släppa tillbaka en Virto? Vi kör. På djupet. Jo. Uh-oh. Han är mitt på djup igen. Vad fan? Ställen den här. Han får ställen. Håll ni ihåg för jag säger. Bara håll tre. Virto! Helvete! Kom ihåg spöböja jämt. Ja men kolla, han har inte kommit upp. Wow! Vilken jävla! Snyggt! Vad skönt! Lite svårt att avgöra hur stor han var. Här står de! Virtala skit ju ner sig. Det börjar lukta, fy fan. Ja! Han lossna. Ja! Kolla här då. Ja, vad ska vi vi vet inte riktigt vikten där, men vi ska tvärkolla den sen. Ingen aning. Med vad heter? Hov. Ja. Med hov vägde han 5,2. Så han är väldigt lång och spinkig. Så 3,7. Jag vet inte. Ja, strax över 4 kilo. Jag får gå ner till backs. Ska du med då? Ja. Men stor skalle och grov rygg. Jo, det var ingen snack om den saken. Tjej. Botten. Jag tar putten igen. Ja, kör den. Hur känns det? Ja, men längd PB 97. Ja, nu är du på bra. Bra på väg här. Djurpålet. Det här är inte som är spännande. Ja, det är det här som är spännande. Ja. Han har kommit upp. Kolla. Han vill ner. Ja. Då vet man att det är en trea. Kolla. Ja. Kolla. Han låst. Nej. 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 Fuck. Man ska inte svära i tv. Men. Okay. Men jag säger fuck. Det får du göra. Jag svärar på finska. Satana, vitto, perkele, kläppi. Ja. Vad mer kan du? Nu sitter en till för Joel. På dropp igen. Vad fan? Jag har inte vevat, bara släppt ner han. Ja, de står ju här. Nu, jag säger jävla hårt som satan det här. Så vi får se han eller vad? Jo. Han fin. Ja, han vill lite upp. Han är denna. Vad så här? Ser du han? Den är ner. Vänta. Nej! Helvete, han får ställen! Han vill inte upp! Kolla om han får! Shit! Han får den! Vad är det här inför nå? Vadå? Han är lång också! Titta jäddan! Tar du hand om Hein då får jag fortsätta kriga. Ja, får se. Visa han. Snyggt Joel, vilken jädda. Heine fan. På djuphålet. 92. 92 ungefär. Ja. Jag leder den. En likadan. Jag tror Heine är tyngst. Han säger han är kompakt. Han är får säga, får säga. Ja men, det är svårt att avgöra om han är större. Ja, än min. Ja, det är svårt. Men ungefär lite. Min var ju som samma kondis. Ja, kul. Men fy fan, vilka fiske vi har nu här pussy. 390 plus är det på sådär bara. Oh. Joel står med dubbeldrill på pirk. På pirk. Han, alltså han är ju inte liten. Han är inte heller liten, ska jag tala om för den här. Jag gillar pirkjäddan, ja. Men då? Jo men du, kolla skallen på han. Helvete! Håll i här. Toppeldrill dig! Här. Ser han har svalt grejer nu. Nu. Ja du. Nu fick jag just en jädda här, jag fick ju på film, ni kanske hörde. Jag har till just det i båten. Går bra. Ja, får se.
En, två, nio, nästan 3 kilo för mig. Dubbeldrill igen. Det är vart nästan en trippel. Hittas andra öde här på djupet. On the pirk. Ja, pirk. På pirk. Ja. Ni får se betet strax. Ja. Blöder lite grann så jag bara släppa tillbaka. Han får gå tillbaka. En quick release. Ja. Med då. Snyggt. Sån här. Titta. En torsk pirk tror jag det. Ja. Det går bra för gädda. Ja. Finns vad var det till lunch idag då? Till lunch? Ja, jag åt ju torsk i vart det. Och så sätter de på en torskpirk. Jajamän, det gick hem. Ja. Nu ska jag hämta en större så nu får vi stoppa filmen. Ja. Har vi ju på det. Det blir ett kast. Och det är där vi har fått dem. Ja. Visst, vad fan har du på? Han bara ser skärten. Ta med hoven. Nej. Han satt så fint, jag bara tar över nacken. Gör det där. Slår ett karaterslag i bakskarn så att han däckar. Tar ut kroken. Håller. Nu. Och så är han vid liv igen. Han är fin den där då. Ja. Ja. Men så jävla fin hinna. Virtas. Åh. Oh. Ja. 3 kilos. Ja, säkert. Hämt nu gammal farfar, är du gullig så. Får jag releasa något det? Ja, gör det. För det här draget. Och så ett trädrag. Ja. Hejla på havsfiskesida. Jajamän. Går ni in på havsfiskebeten då kommer ni hitta de här betena vi hittade där kör Big Pike med. Jag kör en egen special här. Mm. Ja, men nu har vi kommit till dagens ände. Hej typ kväll nu. Vi börjar tidigt på morgon, eller inte tidigt, men på morgon. Vi har nött olika, vad ska man säga, djup och allt. Vad vi har nött ut i vassar, grundflak, djup, kanter. Jag prövar allt idag. Det kan ju resultera i många jädrar över 90, många över 3 kilo. Någon upp mot 4, mot 5 kilo, så det går bra i slutet nu. Fika på en hel del, bullar, mat, dricka. Vad tycker vi om dagen? Mycket bra. Seg start, jag hade ju noll för då ni hade 4 var tror jag. Ja. Tänkte, där kommer det bli en riktig emo-dag här. Ja. Grejer. Men det gick ju bra här och så då kom vi hit till Marianegraven här. Ja. Då var det... Ja, där började de sitta. Ja, det fick ni se på videon här. Nu. Nej, jag tycker det har varit en bra dag. Nej, men det har varit en bra dag. Jag gillar fikat i alla fall. Ja. Jag fick med någon fin gädda i alla fall och då är det som småvärt. Ja, här. Det var det värt. Det var en rolig dag. Mm, men vi tackar för oss. Och så kommentera, gilla, subscribe, allt det ni gör. Dela är viktigt. Sen önskar vi er en bra fortsättning på året. Ha det. Hej. Tjena.